Hej på er travvänner, framme vid stora hattparaden, den som vi har en gång om år, och redan får man läsa i den utmärkta ledaren signerad B.O. Månsson. 1964 så inleddes den här hattparaden, då med en vinnare i vackra klassen Birgitta Jakobsson, sedare mera Birgitta Engblom. Och Assar Engblom, ja, en av våra allra förnämsta hästtränare och ledare inom travet, både inom lokala Norrlands travsällskap och sedan i svensk travsport då. Han vann första loppet Vårpokalen. Vilken härligt minne att plocka fram. Jag tycker det är alltid kul att läsa de här ledarna, och B.O. Månsson är mycket skicklig och skriver dem med bra statistik och grejer. Och hattparaden är ju då på lördag, på torsdag, och ni har ju kringaktiviteter, ni som har barn och barnbarn, kom gärna ut naturligtvis och titta på en del, hel del fina lopp. Det måste vara kul. Jag hoppas att vi får bra väder bara. V4 inleder vi med att sträcka två hästar. Vi börjar med nummer 3 Apollonia, som i senaste starten var med på Bergsåker och avancerade fram till ledande Kennedy Sarolax. Såg inte alls sliten ut när den galopperade in på upploppet. Var väl gott gående då, och 14,5 första tusen såg inte ut att vara något problem för Apollonia. Marcus Avin gillar namn högt och rent, och jag tror att de är med i segerstriden som det såg ut senast, om hon håller formen. 8 Olympia Gold var med i senaste starten när hon tävlade i Örebro och mötte Indoor Voices bland annat. Och ni ser ju Per i hans rödvita dräkt, så ser ni ju att hon går ju följt ut bra. Det är bara det att hon möter väldigt bra hästar. Det gick ju 13,5 sista 5, och det är inte lätt att ta någonting. Det här kändes väl också, tyckte Per när jag pratade med honom på måndag förmiddag, som ett lämpligt lopp på henne. 50 spåret var väl inte helt optimalt, så att han hoppas väl att det blev lite tempo, att han kunde komma ner någonstans. Första reserv sätter jag nummer 7 Opus Flirt, som jag tycker höll hyggligt i Östersund. Inte lika vass som när han vann i Umeå, men han har ju sina överträningsproblem, och ibland så blir det liksom inte så det fungerar fullt ut. Vi vänder blad istället och kommer till ett mycket, mycket öppet lopp, tycker jag personligen i alla fall. Det är Bergsåkers B-tränarserie, ICA Quantums lopp. Ett amatör- och ungdomslopp dessutom. Och jag börjar med att sträcka på startfållans nummer 1, Kaniska Sonna, som jag tycker faktiskt gjorde ett bra lopp senast ner på Hagmyren. Det var lite scenförändringar i loppet, och Tre Svärd körde lite grann och halvoffensivt, och det var någon som provade hon. Ja, jag tycker ändå hästen visar form. Ta med nummer 2 Kenson, som gick en bra sista 700 ut i tredje spår. Hon höll farten och jobbade på ganska ordentligt upploppen ner. Han höll bra, även han som 4. Bilder har vi på 4 Timotej Sanemona, som mötte Amor Memory, som tog och blåste till ledningen tidigen för en av dem, tycker jag, Elias Strandberg, coming man i svensk travsport. Han går hovutbildning och var faktiskt och vann, tror han, dubbel på Visby också. En härlig kille som jobbat en vinter åt Henrik Svensson. Vi ser Timotej Sanemona med Ove Berglin i hans grönvita dress. Han är ju faktiskt fullt godkänd, var chanslös på Amor Memory, men det tror jag många i det här loppet har varit, om de har varit med och mött den. Plocka med också nummer 6, Siva Heartbreak, var med i det lopp som Örtrin vann på lunchen för någon vecka sedan. Var väl så där, tyckte inte kanske att banan passade så speciellt bra. Det gjorde den däremot för 7 Quick One i senaste starten. Ja, passar alla banor åt Quick One, och distansen 2,6 tror jag inte alls är ett problem. Öffe Eriksson vann med hästen senast på Hagmyren, och det blev spets och slut. Kör undan sista 200, men han ser läcker ut Quick One för dagen. Och hög segerprocent sa han. Jag tycker att han har visat väldigt bra form i de senaste starterna. Och Karina Sedin, hon har säkert ingenting emot att inleda lite lugnt och komma till slut. Vi går vidare till nummer 9 Taylab, som gjorde ett godkänt lopp i senaste starten. Var väl inte något sprudlande spurt, men ändå godkänd. Sen 10 Classic Gentleman var med mot Gino Tonic, som vann senast på Bergsåker. Och då fick han en sån där riktig metamorfos som man kan få ibland. Han är lite ojämn, men gick väldigt, väldigt bra till slut. Jag träffade Sten Sigström för någon månad sedan, och då var han lite funderar om det var någonting med något foder och sånt, men nu såg det riktigt bra ut i alla fall. Jag nöjer mig med där 1, 2, 4, 6, 7, 9, 10 och tar ingen häst från 40, men det kanske kan vara farligt att lämna ut i dem.
Fem hästar i den tredje avdelningen och börjar med två Banzai Merci som leder in på upploppet nere på Gävle senaste starten. Stod ensam på start och hade inga problem med att svara. Faktiskt sträckte på, så jag pratade med Fredrik Wallin som tyckte hästen kanske inte var följt ut lika bra vid segern, men var jättefin i måndagsjobbet, så han såg fram mot loppet med tillförsikt. Tre Woodland har vi också bilder på ifrån på Hagmyren senast. Ove Berlin kuskade åt Christer Westergren och 15,5 sista 500. Det är avslutaren ju okörd som det ser ut. Den här har ju haft lite hyss för sig och bröt väl ut en dag för Ulf Eriksson näst senast. Det var ju länge sedan i höstas, men en felfri Woodland kanske får se sig väldigt långt efter, som jag känner det i alla fall. Fem Lugnes Sardony har verkligen hittat knallform för dagen, och i senaste starten upp Östersund, ja, då var han rent glimrande att se på. Rulla bilderna, och Magnus Nilsson kom ju även denna gång perfekt till med honom, och sen sitter han ju, och ja, jag vet inte om han någon gång behövde köra något speciellt, och det kan hända att Lugnes Sardony dessutom blir en ny Lugnes Diamant för Magnus. Det är inte helt långt borta att hästen visar samma kvalitet. Kanske inte just nu lika speeden, men det kommer säkerligen att utvecklas med starterna. Ta med väl förberedda nummer 11 Powerpox. Min gode vän Ove Sjödin har tränat ordentligt i vinter. Har väl inte gått något tuffare jobb, men 18,5 har jag hört talas om. Och hon har ju kanske något större lopp framöver. Hon är ju 4 år och har ju många möjligheter att tävla i den klassen hon är. Så jag tycker att det blir en spännande 2017 för Ove och Powerpox. Jag var faktiskt med på mamman där, och därför så är det lite intressant. Ta också med nummer 12 Mason Plage som mötte väldigt bra hästar senast. Fick stycke av flera meriterade hästar, och det här var ett lopp där som gick väldigt fort till slut, och då kan man ju inte riktigt hänga på. Det var ett litet långskott som jag plockade med. 2, 3, 5, 11, 12. Framme vid sista avdelningen, ett jädra fint kallblodslopp får man faktiskt säga. Tyvärr då för mig själv som är delägare i 4 Dagslill, så får jag väl kanske köra om en liten slant då. För tränaren Marcus Pilström till Dagslill, han påstår att förlora Pyrma här, så ska han väl ta till några struliga heter med Vasalopp och sjöarna runt där nere, vad det heter för någonting. Nej, men han hade tydligen sett Pyrmo. Vi har bilder från när han blev 3:a på Bergsåker näst senast. Då gick han ju mot Tankkraft och flera meriterade hästar. Den här var ju riktigt bra som 3-åring. Pyrmo som håller farten bra i invändigt läge. Det var ju inte så många mer i loppen, men jag tycker ändå på något vis att han gör jämna och bra lopp varje gång när han sköter sig. Nu senast i Östersundfelan direkt efter 50 meter. Men han hade tydligen öppnat någon 22,5-500 i ett snabbjobb, avslutat 20,5-21 enligt Marcus och Ola Frisell som hade sett testen, och sköt han så går felfritt, så trodde de att skulle vinna. Men för min del så garderar jag absolut med 9 Granetta, där Jimmy Jonsson och Alf var i Skellefteå senaste starten. Och hon blåste runt dem och sitter väl i smått sett på leken. Och ja, jag tror hur den där är att Pyrmo kan få svettet med Granetta, som verkligen kan bli en kul intressant häst i Stodorbit, som jag hoppas att hon är anmäld både svenska och det norska. 2 hästar i sista avdelningen, det betyder att vi fick 140 rader, 280 kronor. Kastas över V5-man och en kallblodslopp inleder även där. Och vi spikar nummer 5, Björli Fix, som var så kallad snackhäst på auktion. Där tror jag Jan-Olof Persson fick ihop betala 400 000 någonstans för den. Det är ju Melby Gård som äger och är väl förberedd. Han brukar ju säga att han har kört 42 med dem, och det brukar ju vara en 10 sekunder bättre. Så en bra chans är det. Men om ni garderar, då var jag på plats och såg nummer 7, Sitor, som ni har bilder på här. Han går ända in i mål och avslutar ju 30 sista 500. Och hinner ju faktiskt fram till Lars-Åke Svärdsfölk som leder loppet. Ja, det där såg riktigt lovande ut, och sköter sig inte Björli Fix, då tror jag Sitor vinner det där loppet. Men en spik i den första 5. Sen plockar jag på lite då i den andra avdelningen och börjar med nu 2 Vapor Trail, Henrik Svenssons häst. Ta med nummer 3 Elin Amerika som vi har bilder i från kalet. Avslutningen som man kan se och läsa i text, det var 15 sista 500, och Per var väldigt nöjd med hennes träningsjobb och tyckte väl att det hände ingenting med själva debuten, att det skruvade till sig, och då tyckte han väl att det var en bra chans i alla fall.
Ta med nummer 4 Bitcoin som Peter Grönman tränar, Ulf Eriksson. Ta med nummer 5 Superman's Girl som vi har lite bilder på ifrån Eskilstuna senast. Håller väl fart rätt så hyggligt. Ni ser, känner ju igen Henrik Larssons direkt, eller Fred B som var det som körde den dagen, brun gula. Och jag tycker väl han håller farten bra, även om det naturligtvis var inte helt sparade krafter, men ändå positivt på något vis. Och har ju varit med några gånger och tävlat och är efter Jansa och Superman, så det kan ju bli en intressant test att följa. Gå vidare till nummer 6 Soliado One med Martin P. Ljuse, kvala på bra sätt den också i höstas. Sen går vi till nummer 7, Lauren Bacall, som man kan utmärka sig i alla fall se att Anders Wallin väljer att köra nummer 12 då istället, J.D. Zone och Ulf Olsson på den där. Sen plockar han med också nummer 11, Maharajin Niho, som är en avkomma efter Maharadja. Erik Lindgren åker upp och debuterar. Jag har inte fått telefonkontakt med honom. Jag tror att han är väl förberedd. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 11. Och vi vänder blad och kommer till ett lopp som är ett montelopp där vi har valt att gå på 3 hästar. Vi tittar på nummer 4, Chicago Tuva, som gjorde debut i monté i loppet senast på Eskilstuna. In på upploppet så kommer Stina Svartling med Chicago i hon sin karaktäristiska armarna röd och mörkblå dräkten i övrigt. Hon har ett tredje spår och kommer in på upplopp och de rinner undan väldigt bra. Det var bra hästar hon mötte, så man tittar på det så kanske inte var så strålande prestation, men det gick 15,5-16 sista 600 och Jessica Tuva med en så rutinerad ryttarinna som Stina kan nog rymma undan i ledningen, det tror jag definitivt. Men jag plockar med nummer 8, French Me, som vi kan visa bilder på från segerloppet senast. Hon har ju svart med guldstjärna, Emilia Leo, och är utvändigt ledan, 350 kvar. Gör ett gott dagsverke och vinner och mittemellan hästar där och är väl kanske lite oriden faktiskt. Sen som var med i samma lopp, det var nummer 7, Zeta Kicken, som väl höll farten anständigt som femma. Det är väl ingen kanske som är het, men jag tycker ändå att jag kan nämna den här höll farten hyggligt. Men French Me blir stor favorit, men vi vill varna för 4, Chicago Tuva. Och så plockar vi med också en som jag inte har sett tävla i monté, men jag tror med prispengarna att man har valt det, då behöver man ju inte kvala. Det var Zeta Bubben som jag tycker knallform. Den var med mot Alse Winner med som for till ledningen på Hagmyren i senaste starten. Sen gick det inte att ta så mycket, så att vi går på 4, 8, 11. Vi vänder blad och kom till V5 4 och här har jag telefonkontakt med Fredrik Wallin som tränar nummer 6 EU Skara. Fin Mary som var gång tidigt i höstas, kvalade på bra sätt och nu har hon gått ett 18,5 jobb full väg. Stark häst som kan göra en hel del jobb själv enligt Fredrik, och han tyckte att det skulle kunna vara en hygglig chans direkt, även om det alltid är en lite granna varning när man debuterar. Ta med nummer 8, King of Filiac, som Hasse Berg tränar. Sambon Lena Fritz kör och hästen gick ett hyggligt lopp senast. Ta med nummer 14, Chase & M, som vann på Östersund på bra sätt. Och så tar jag med nummer 15, Opsi Southwind, som i den senaste starten vann, men sen har varit struken. Men Per berättade var bra form, Per Lindroth alltså. Ja, man skulle behövt haft en 20 rader ungefär och tagit alla i sista. Jag har aldrig sett något liknande och bena ut, men man går väl lite grann på känsla på kuskar. Ta med nummer 4, Sabra Ås, som var i ledningen på Östersund senast. Och vid samma lopp så var nummer 8, Monster Rainer, med. Jag tyckte väl ändå att Mikael Melander hade fått köra lite grann för ledningen och höll väl anständigt på innerstålen. Men se att Monster Rainer gör väl ändå ett godkänt intryck. Han sitter med en Fuxen som är i tredje invändet in på upploppet, så har han väl flyttat ut lite grann. Och de är väl chanslösa på vinnaren, det kan man väl konstatera. Men det är väl många i det här loppet som har varit det om man har med samma lopp. Så Monster Rainer och Sabra Ås, given på kupongen, Kai Videll, Martin P. Ljuse, och så plockar jag med nummer 6, Image Sonna. Ulf Olssons styrning i det här loppet har väl inte utmärkt sig något speciellt, men jag tror att Ulf kan få lite fart på Image Sonna, som felade faktiskt med lite fart i sista kurvan senast. Den var trött eller inte, det vet jag inte. Men 252 rader och V5-man avslutades med de där tre hästarna i sista avdelningen. Passa på och lyfter på sommarkepsen och gratulerar naturligtvis Ulf Olsson till 5000 segern som han tog med Peter Grundmans treåriga kallblod på fredag kväll uppe i Umeå. Helt fantastiskt. Skönt att
får väl passera det där. Vi trodde han skulle göra det på lunchtravet på Bergsåker på torsdag, men det blev Umeå. Men fortsätter jakten på 6000 och det lär han kanske ta in på 2,5-3 år. Får också lyfta på sommarkepsen för Svante Båts bästa inledning någonsin på 4,5 månad kan man räkna ihop ett ungefär. Har han kört in 6,1 miljoner och framgångarna bara fortsätter. Bara synd att det inte stod ett B på licensen. Det skulle väl passa oss väldigt bra. Grattis också till gänget med Håkan Skoglunds Art Nöckve som vann V75 i lördags nere på Gävletravet. Hoppas att jag kommer ihåg alla, för nu ska jag komma ihåg och mysa och riktigt sätta mig tillbaka och titta på en fantastisk hästkår. Det handlar om Jim Frick och hans kallblodslopp som går på söndag, Jim Fricks lopp. Det var ju Voxnadalens elitkamp heter inledningsvis. Ett av de första loppen vann Almsvarten, då var nere där. Sedan har det fortsatt, det var Gävleborgs travlopp, det där kallblodsloppet. Nu med henne hedrar man Jim Frick som jag tycker hör rykten om att han känns ser och känner sig mycket piggare efter den här tragiska olyckan 2010. Men tänk att han redan till dess hade vunnit 5002 lopp. Stort tycker jag. Det året så var det ju många som trodde på Arve Gudbrand Blihovdes att om vinter den här skäckhästen som hade lite vitt och inblandat och ja, det blev ett riktigt fint lopp och jag tycker vi hyllar Jim som kämpar på tillbaka efter den fantastiska hemska smällen han åkte på. Och titta på det här, det som då hette någonting annat än det vad det gör idag då. Jag vet inte riktigt vad det hette det året, men vi i alla fall njuter oss en intervju med Jim på slutet. Och lägg märke till också Stig och Johanssons fenomenala parerande av Sajes aktion, upploppen ner. Ja, underbart att se. Och så mitt emellan de där så hade ni Arve Gudman Bihor med den härliga atomvinter. Tack för uppmärksamheten. Då hörs vi om en vecka. Då har Travakademin i Sundsvall sin stora dag. Och den ska vi verkligen hoppas att vi får goda anmälningar till. Här har vi på innerspår norska Ilmin, körd av Kato Antonsen. Den nya finska stjärnan nummer 2, Perikova, Jorma Kontio. Vår egen välbekante nummer 3, Werner Merjin Frick. Den ännu mer bekante norske Fantomen nummer 4, Atomvinter med Arve Gudbrand Blihovde. Men nummer 5, Kauhu, också mycket förnämlig finsk kallblod. Ahti Antti Roiko kör. Nummer 6, Esaje, för dagen med Stig H. Johansson i sulken. Nummer 7, Holmprins med Tommy Eriksson. Och nummer 8, norska Alm Hellin, körd av Frode Fladen. Det är 100 000 kronor till vinnaren, 50 000 till tvåan. Här ser vi nummer 4, Atomvinter, som har tjänat över 5,5 miljoner kronor. Han har ett rekord på 21,9 och det satt han här när han vann det här loppet 1990. Då vann han på 21,9. Det här är en stor idol i Norge och även här i Sverige, det måste vi säga. Och han Blidhavde som kör är en riktig showman. Han kan ställa till med nästan vad som helst efter loppen och showar på. Frågan är alltså att Tom Winter ska ta sin tredje seger och därmed tangera Almsvartens rekord. Almsvarten vann de tre första åren som det här loppet introducerades i Elitloppshelgen. 1986, 87, 88. Sen vanns vintern 89 och sen har alltså Tom Winter två segrar. Werner, det är för dagen Sveriges bästa kallblod som tränas av Jim Frick. Han har nu vunnit två raka segrar och han har vunnit på svensk rekord bland annat på 1.23,0 i den senaste starten. Det här är en härlig individ till häst som är snäll och trevlig och bråkar aldrig, gör sällan eller aldrig bort sig. Nu har han sett väldigt fin ut de två senaste starterna. Det har blivit väldigt drag överhuvudtaget kring det här kallblodsloppet på Elitloppshelgen. Mycket populära och de bästa av de hästarna har blivit och deras kuskar. Här är nummer 8, Almhällin, och det är lite intressant för hans pappa heter Almsvarten. Det var alltså samma Almsvarten som vann de tre första utav de här elitkampen när de kördes. Han, jag kan väl inte säga att han är färgmässigt lik sin far, för han är ju mer eller mindre svart. Men rörelseschema tycker jag är lite grann utav honom, och så är lite vita på huvudet. Det ser ut att bli en trevlig häst där och kommer bli kul att se hur långt han kommer mot de här topparna. Jag har aldrig sett den här tävlan någon gång förut. Här är finländaren,
Perkova som finländarna sätter stort hopp till faktiskt. Han gjorde 24 blankt häromdagen i ett 1640 meters lopp just och kan bättre, tror finländarna. Han har inte varit ute i riktig konkurrens ännu. Tjänat en halv miljon ungefär. Kallboden kan ju numera tjäna ganska mycket. Atom Winter ligger alltså på 5,6 miljoner i det allra närmaste och Werner på 1,7. Och här vädrar ju norrmännen segerluft. Lite finska förhoppningar också. Ja, då är de åtta hästarna på väg upp till Gävleborgs elitkamp. Det är alltså kallblod, åtta stycken som ska tävla om de här 100 000 kronorna. Och favorit, stor sådan, är nummer 4, Atom Winter, som står i 1,80 odds. Andrahands favorit, ja, det är då nummer 3, Werner Jim Frick i 3,40. Mycket spel på nummer 1, Ilmin, till 5 gånger pengarna. Ilmin är en mycket bra sprinter och är snabb ut, så det är nog stor chans att det blir han som kommer att ta sig till ledningen. Och han brukar hålla ett bra tempo, så att en tid neråt 22, kanske under, det är faktiskt något man måste gå för att vinna ett sånt här lopp. Den här rasen, Thomas, den har ju blivit annorlunda på de sista åren. Ja, utvecklingen på varmblodssidan har ju varit explosionsartad och utvecklingen på kallblodssidan har ju inte varit mindre snabb och våldsam, utan en helt annan ras och en helt annan typ av hästar nu än bara för 10 år sedan. Då ska vi se, bilen släpper fältet där för 1609 meter start. Och det är Ilmin och så är det Perikova som galopperar. Werner utmanar om ledningen. Atom Winter nummer 4 följer då med direkt. Men jag tror nog att Frick väljer att gå ner i ryggen på den här Ilmin som är snabb och håller ett bra tempo. Gör det också. Så följer Kaho, den andra finska hästen, nummer 5 är 4 invändigt. Så utvändigt om den sitter nummer 6, Saje. De tre mest betrodda hästarna är nu längst fram och som vi ser nu är så första initiativet måste komma bakifrån här från Atom Winter. Så att det här kan bli bra för Jim Frick bakom Werner, men det kan också bli så att han fastnar. 20 körde man de första 500 meterna. 1,20 de första 500. För mig att man har kört det här loppet som snabbast någon gång. 21,5 ska väl vara den snabbaste kallblodat travat någon gång. Och håller de det här tempo, då blir det en rejäl sänkning utav ett världsrekord. Alltså nummer 1, Ilmin med Atom Winter på utsidan. Bakom följer då nummer 3, Werner. Och Saje nummer 6 av Stig och Johansson hittar en mycket bra position. Sen följer de finska hästarna Perikova och nummer 5, Kao. Första varvet då. De passerar där, ja, 20,5. En otroligt snabb tid. Och kan de hålla det här till mål så blir det snabbaste vi någonsin har sett. Publikens reaktion när det kom upp på tavlan 20,5. Det höjdes flera grader i loppet. Saje följer med mycket, mycket bra där. Werner sitter ju såklart med lite krafter kvar. Ilmin börjar nu och blir trött. Det ska han vara. Atom Winter. Werner kan få svårt att hitta ut här. Saje sitter där, Stig och väntar och väntar. Nu kommer attack då från den finske Kao. Och då Ilmin jättetrött. Werner kan få lucka invändigt där om Frick hittar den. Det gör han där, men har han någon kvar att åka med? Atom Winter och Kao. Och det är Saje och så Werner som störtdyker på insidan. Det är fyra hästar sida vid sida. Ska Werner hinna fram? Frågan är, ja han gör det tror jag. Ja då! Nummer 3, Werner vinner. Och frågan är om det inte är nu tvärskott. Det gick lite grann sista fem, mattades tempot avsevärt, men det här blev mycket, mycket bra tid. Här ser vi då när Ilmin tröttnar totalt. Frick, först så ser han inte det tror jag, att han sitter och tittar utåt, men här ser han att det blir lucka. Och han skjuter till ordentligt, jag menar, det här är enormt utav en kallblod som kan axa så här. Ja, han är ju väldigt speedig, det har vi sett i andra tillfällen. Och Stig Johansson har ju jätteproblem att hålla sig i trav och där fanns det krafter kvar också, men han kunde inte koordinera sina aktioner. Naturligtvis också en stor honnör till Atom Winter som fick löpa utvändigt och var med ända in på linjen. Ja, jag tycker det är lika roligt var gång vi får se de här hästarna i de här sammanhangen. Werners största seger.
Ja, om han har vunnit det här loppet så är det naturligtvis så. Ja, det har blivit riktigt fest kring kallblodsloppet i elittravet varje år numera. Och den här gången är festen inte finsk och inte norsk utan svensk. För det är Werner som firas där borta. Werner nummer 3 som vinner på svenskt rekord och tangerat världsrekord 1:21,5. Det tangerar Almsvartens 5 år gamla rekord från just elitloppet 1987. Och hör ni, på andra plats Stig H. Johansson med Saje. Stig H. lyckades hålla Saje igång trots att det var knackigt med travet över hela upploppet. Och ekipaget går förbi fyran Atom Winter just före mål. Ja, med den här stora publiken som är här så var det ju en härlig fest. Och norrmännen trodde faktiskt att Atom Winter hade vunnit. Så de var ute på banan och dansade segerdans. Men de fick kliva tillbaks och det var svenskarna som kom ut och fick ha riktigt roligt. Ja, just kring det här loppet så är det ju naturligtvis en väldigt nordisk nerv i med att det här är ju en ren svensk-norsk-finsk uppgörelse, så att det blir extra festligt. Det är skönt också att se att den här publiken är så städad, travpubliken. Jag menar, det var inga problem efter loppet. De gick klev tillbaks, inget bråk, ingenting. Och man måste ju ge travpubliken en eloge. I många sammanhang om huliganer och tråkigheter i samband med publiken, men travpubliken är fantastiskt trevlig och de lever med, men alltid på ett positivt sätt. Atom Winter lyckades alltså inte ta tredje raka, men Werner har tagit sin största seger hittills. Här har vi Jim Frick och Werner. Yes, grattis Jim Frick. Han är snäll den här kusen, det hoppas jag. Ja, det är mycket. Han måste vara snäll eftersom det var en otrolig massa folk runt omkring hela upploppet. Ja, precis. Men han är sånt hårt cykel och fint cykel på honom, så det går bra. Ja. Hörru du, det här är en upplevelse som han aldrig får vara med om utom på elitloppshelgen. Ja, det stämmer. Det är precis så. Passar oss. Där tappade vi glasögon. Kan du ta upp dem? Ja. Och det är fantastiskt, du vet, att vinna inför en sån här publik. Ja. Ja, det är det. Du fick använda båda tummarna i det här loppet. Först slog du det ut och sen fick du ta innerspår. Ja, precis. Jag hade ju tur då att jag fick luckan invändigt när det var 150 meter kvar, och när jag begärde det lilla extra var nog tog man fatt riktigt bra, tycker jag. Men visste du att du hade segern klar? Det visste, ja, det visste jag inte när det var, utan det var ju stenhårt på linjen mellan tre hästar. Men du såg att chansen fanns där. Du såg inte luckan där inne först? Jo, oh, det gjorde jag hela tiden. Jag förstod ju att den skulle komma där, bara jag kom ut i ryggen på att hon vinter. Men Johansson satt ju kvar så länge så jag höll inte på att komma dit. Nej, men det räckte? Ja. Du, 1:21,5 tangerat världsrekord. Hur bra kan de springa, de här krabaterna? Ja, det är ju att begära om de ska springa något fort, va? Men den här hästen tycker jag väl att fortfarande finns lite utveckling i, va? Han är så pass ung och jag tror att han kan gå lite fortare med tiden. Är det roligare att köra såna här lopp än vanliga? Man tycker sig se att ni har roligt. Ja, det har vi. Det är ju, men det är så fina hästar det här också, va? Så det är positionerna som avgör hela tiden hur det blir, va? Och idag hade jag tur och fick hjälp av de andra som inte brukar få. Vad vill han nu, Jim, när han håller på att ruska på huvudet på det sättet? Ja, han är kanske lite less på oss. Han vill in i stallet. Ja. Då får han det. Tack. Grattis. Nej, tack.